Game Gamer. Hej, jag heter Truls. Välkommen till Cyberås. Klicka här om du vill spela på svenska. Klick här om du vill spela på norsk. Klick här hvis du vill spela på dansk. Napsauta tässä, jos haluat pelata suomeksi. If you want to play in English, click here. Klicka. Hej, jag heter Truls. Välkommen till Cyberås. Klicka här om du vill lämna Cyberås. Hej, jag heter Truls och den här staden heter Cyberås. Här kan du leka och ha roligt och samtidigt lära dig många nya saker. Du ska försöka leta upp mina kompisar, Lo, Pi och Trix. De gömmer sig i parken och i de olika affärerna på 15 olika ställen. När du har hittat alla deras gömställen kan du sjunga med i avslutningssången. Om du klickar på hjälpknappen kan du se var och hur många av mina kompisar du hittat. Det är kul med kurragömma i Cyberås. Du kan själv bestämma hur svårt det ska vara att hitta dina nya kompisar. Om du trycker 1 blir det lätt. Trycker du 2 då blir det svårt. Och trycker du 3, då blir det ännu svårare. Klicka här om du vill leka i Cyberås. Jag heter Truls och blir din vän. Jag kan visa dig vår stad och sen säger vi hej till mina vänner här. Du kan hälsa på djuren här, handla frukt i fruktaffären. Vill du hänga med till Latjolajbans park? Och gör som jag, sjung och var glad när du går till leksaksaffär. Så klicka runt på allt du ser, dina kompisar blir fler och fler. De gömmer sig, men de finns överallt. Det är de bästa vänner man kan ha som sjunger och är glada varje dag. Så följ med mig igenom stan och låt det här bli en rolig dag. Jag heter Truls och är din nya vän. Tillsammans gör vi mycket skoj, sjunger, skrattar, leker, oj, oj, oj. Vattens kemiska beteckning är H2O. Två vätemolekyler och en syremolekyl. Tillsammans blir det vatten. Ta det lugnt, kompis. Titta alltid åt båda hållen och vänta på grön gubbe innan du går över gatan. Då
att det är dags att gå och lägga alla kläderna till tvätt. Vi lär oss hur man gör när man tvättar kläder rätt. Det är ett sånt man måste kunna för att vara ren, snygg och fin. Ja, ja det är kul att tvätta kläder och stoppa dem i rätt maskin. Har du sett om Truls har rätt kläder för rätt väder? Det mesta blir lätt om man tänker rätt. Ta på mig rätt kläder med hjälp av din mus. Det ska passa rätt väder innan jag går utomhus. Ta på mig rätt jacka, ta på mig rätt hatt. Det är viktigt för mig och du lär dig själv att rätt kläder till rätt väder är alltid bäst att ha. Det kan vara vår och höst och vinter eller en varm sommardag, regnigt eller torrt, varmt eller riktigt kallt. Ja! Rätt kläder till rätt väder är värt mycket, ja nästan allt. Vinden i en orkan rör sig fortare än 32 meter på en sekund. Snacka om blåsning!
3. Tre. Sex. Tio. Sju. Sju. Fyra. Världens hav täcker 2/3 av jordens yta. Magnifikt! Detta är vad jag kallar ett prima liv. Boing, boing.
Långt ute i rymden, här finns det gott om stjärnor. Och rymdskeppet som finns här styrs av Truls, din vän. Ser du bokstaven på skeppet, samma bokstav finns på en stjärna som du sedan klickar på. I rymdens alfabet gör man så. C. Cykel. Q. Kennel. G. Gris. O. Orm. 1609 uppfann den italienska astronomen Galileo teleskopet. Äpple. E. Eld. T. Tåg.
Det händer fantastiska saker överallt och alltid! Cyberkompisar i cybertiden. Det låter det. Albert Einstein, en kul figur, räkna tal i ur och skur. Julius Caesar styrd i Rom, följ med vår tidsmaskin. Michelangelo, han tog det kallt, skulpturen av David, en ny gestalt. Abraham Lincoln var president, res med vår tidsmaskin. Klicka med musen en timmerkoja, klicka igen. Någonting skoja, sakerna ändras, allt kan hända. Det var kul, vi tar en ny vända. Brontosaurus och en kondor, mammuten hade visst massor av hår. Förr fanns det väldigt konstiga djur, följ med vår tidsmaskin. En gammal bil och en vikingabåt, att bygga en sådan var nog rätt svårt. Kipunktering på ett hjul av sten, häng med vår tidsmaskin. Pyramider i Egyptens land, sfinxen är märkt av tidens tand. Tusen år kan gå fort ibland när man har en tidsmaskin. Hur var på början, vad kan det heta? Klicka omkring musen och leta. Här finns allt som du vill veta, historien om dig själv. Orwell Wright och hans brorsa Will var först med plan med en motor till. Flyga högt är det många som vill, res med vår tidsmaskin. Pegasus var en häst med två små vingar som grekerna trodde på. Varför det kanske är svårt att förstå, men följ med vår tidsmaskin. Ja, följ med vår tidsmaskin. Kom igen, följ med vår tidsmaskin. Sandlåda. Änder. Hej, jag heter Truls och lever i nutiden. Jetplan. Glassvagn. Glassvagn. Hej, jag är Truls. Välkommen till framtiden. Här är allt möjligt. Framtidsbil. Jetbälte. Svävare. Rymdstation. Hej, jag är Albert Einstein. Jag levde under perioden som kallas den högindustriella. Det var för 50-90 år sedan. Tidig skyskrapa. Oceanångare. Tidig bil. Bröderna Wrights flygplan.
Hej, jag är Abraham Lincoln. Jag var president i USA under inbördeskriget för cirka 150 år sedan. Prärjevagn. Varm luft är lättare än kall. Det är därför en varmluftsballong kan flyga. Utvecklad varmluftsballong. Julångare. Timmerstuga. Hej, jag är Napoleon. Jag levde under den industriella revolutionen som var för 150 till 250 år sedan. Tidigt ånglok. Varmluftsballong. Handelsfartyg. London Bridge. Hej, jag är Leonardo da Vinci. Jag levde i Italien under renässansperioden. Det var för 400 till 600 år sedan. Hästdroska. Segelflygplan. Upptäcksresande. Skulpturen David. Hej, jag är en riddare som levde runt medeltiden. Medeltiden var för cirka 700 till 900 år sedan. Häst klädd i rustning. Drake. Skalder reste runt och sjöng visor som berättade om olika händelser och skrönor. Vikingaskepp. Borg. Hej, jag är Julius Caesar och representerar den grekisk-romerska eran. Jag levde för cirka 2000 år sedan. Triumfvagn. Pegasus. Romersk galär. Parthenon. Hej, jag är Tutankhamon. Och jag var kung i Egypten för cirka 3500 år sedan. Bärstol med tjänare. Fågel Fenix. Papyrusbåt. Pyramid och Sphinx. Hej! Jag är en förhistorisk människa. Jag levde för 1,75 miljoner år sedan. Jul. Kondor. Mammut. Hydda. Jul. Den tidiga människan lärde sig att tillverka redskap och konstruera hjulet. Den tidsepoken kallar vi idag stenåldern. Bom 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 bom. Äpplen och bananer, apelsiner och päron. Allt du vill ha finns i fruktaffären. Kul är att välja och vraka bland flingor och frukter, sallad och tomater, ägg och ost och mycket mer. Och självklart potatis.
Jag äter alltid 3 mål mat om dagen. Det ger mig gott om energi. Ost. Mjölk. Lunch, middag, kvällsmat. God och nyttig mat är alltid gott. Pumpa. Vattenmelon. Banan. Vindruvor. Spaghetti. Leta upp på hyllan här alla sakerna från listan där. Ta ner allt som du vill ha. Mat är nyttigt och smakar bra. Jättegoda frukter, smarriga spaghetti. Fyll din korg med alltihop, det gör du rätt i. Pumpa. Banan. Apelsin. Korv. Melon. Tomat. Socker. Bönor. Glassar och pizza. Yoghurt och tomater. Allt du vill ha finns ju här i vår fina affär. Makaroner. Avokado. Nyttig mat för dig och mig. Mat är en festlig grej. Makaroner. Avokado. Nyttig mat för dig och mig. Mat är en festlig grej.
Det finns 4 matgrupper. Kött, mjölk och spannmålsprodukter och grönsaker. Här är vi nu. Här har du oss. Dina vänner här. I Cyberås. Den glada truls. Pitrix och Lo. Hjälper och lär. Och tar det med ro. Och bli en av oss. Sjung med vår sång. Den är så lätt. Jag sjungde dagen lång. Välkommen hit. Till vår vackra stad. Här är det kul. Här blir man glad. Dina vänner här. Visar hur man gör. Vad som är rätt och vad man bör. Här är det kul. Kom och lek med oss. I denna stad som heter Cyberås. Här är vi nu. Här har du oss. Dina vänner här. Cyberås, den glada truls, Pitrix och Lo, ut i sin stad, här vill de bo, ut i sin stad, här vill de bo.